ferske og beruset. Og jokisjärva bland höga berga. Är det skönt att få leva i brorskap och kärlek och vänskap? I pakt med naturen blir inte sturen. Lyssna till fåglarnas vingar och bäckarnas brusan. Var mannen är fri på Jokisjärva, där vill jag härja. Medan tonerna driller, melodierna klinger och grabbarna springer i skåven. Elvis! Perkele! Elvis! Perkele! Elvis Perkele! Skynda er! Vad är det för något? Ett rymdskepp uppe i skogen! Det är ingen rymdskepp! Har du sett någon space wagon? Oj! Titta! Oj! Så kom det ett rymdskepp! Ett rymdskepp, en jäkla. Och jag hörde! Go to gate! Och ett himla blått ljus! Ljuset uppe över hela platset! Då kommer jag att hämta er! Är det en rymdjet? Det här är rymdjet! Det är en vanlig jet. En vanlig jet. Skjuten! Så kan vi kasta på den på bålet. Skjuta den? Ja. Skjuten? Nej! Vi ska du skjuta alltid hela tiden, kan du inte skjuta geten? Elvis, kappa upp den. Det här kan vara min träckjet. Det är inte någon vanlig jet, det är en middagsjet. Det är inte någon träckjet, det är en middagsjet. Kom igen, då ska vi ordna middag här. Elvis! Jag håller. Jag säger, rör ni ett hår på det här getet? Vi ska kappa geten! Nej! Det finns så många flickor, det finns så många kvinns. Och om de inte kommer, blir inte tung till sinns. Koko, koko, det finns så många kvinns. Koko, koko, blir inte tung till sinns. Och när du blir för gammal och ingen barn har fått, så tänk på alla dagar med hemma brint och gott. Drick upp, drick upp, nu smakar det av mjöd. Drick upp, drick upp, en skål för mannens glöd. Hon är död. För mig att få en get, det är ett lyckoträff. Jag har alltid önskat mig en liten träckget som kanske kunna åka på olympiska spelen och bara hyppa lite, hypp. För mig så är det här en lycka, en lycka. Jag har aldrig varit så lycklig här i Jokisjärva. Och Filip har fått en jävla rymdget. Från världensrymmet som han driver och kallar Elvis. Och Elvis driver och lagda lister på den där geten, Elvis. Vad geten ska ta sig till. Och det är en extra mun och mätta. Det är ingen som har frågat om tillat. Det var ingen röst. Det var ingen rösting eller inget. Nu ska de få geten upp på taket. Fast jag har en plan när det gäller den fördömrade geten där. Jag och Perkele har en plan som vi inte måste röpa för Filip. Tänk, det kom en rymdskepp. Ja, det fattar inte. Ja, ni är så god. Och jag ska klara att grava ner skinnet. Och jag ska sikra alla bevisen så att Filip inte kommer att fatta någonting. För att den geten där, den är historia. Inte idag, inte imorgon, men dagen efter imorgon så är den historia. Och det kan du ta gift på, för det är sanningen. Smeden hamrade dag och natt, skodde hästar så svetten skvatt. Det var varmt i smian, det är hett i helvet. Ack, han smed fel på kungens gangare, ett skepnesvangers slag. Han är död. Han är död. Han är rätt och slätt alldeles död. Åka! Den vägen! Det är där! Löpa! Mitt största dröm är att få vara med i olympiska spelet. Åka lite 200-400 meter rullande bane. Och jag sjunger mycket här uppe, rösten är klar, blodet är tunt och jag driver lite med dop, bloddoping, och jag byggde en liten löppa uppe här. 20 år och han tänker tillbaka på den tiden de delade säng.
när testiklarna for över taket. Ja, för Filip är fortfarande öm. Han är öm, han är